Hej, välkomna hem till mig. Det är precis i början av 2021 och jag hoppas att ni alla har haft fina helger över jul och nyår. Jag har firat jul två gånger och nyår en gång. Första julen med min särbo och andra julen med honom och mina tonåringar, och sen nyår då var det bara vi fyra här hemma. Vi har tagit det lugnt och ätit det av julmaten som vi tycker bäst om, med ett litet avbrott för ett kylskåp som trillskas, så vi har haft lite småknas med just matförvaring och sådär, men mycket lugn och härliga, långa, mysiga måltider. Och på nyår blev det som vi hade planerat sedan länge. Barnen tycker väldigt mycket om att vara med och planera maten. Och ett tag så tyckte jag att det är jättekul att de är så intresserade av matlagning. Men jag kom på sen att det är de ju inte. Utan de är intresserade av att äta god mat som jag har lagat. Så där får jag nog göra en liten insats här under 2021 och sätta dem i arbete. Men vi åt kungskrabba, det var det jag skulle komma till. Gratinerad kungskrabba med lime och lite annat. Det var jättefräscht och jättegott. Och tolvslaget firades innanför balkongdörren, tittandes ut. Och ja, vackert var det. Och kändes härligt att fira in det här 2021. Jag har tänkt att jag kanske skulle summera 2020, men det känns alldeles förvirrigt för mig. Jag får inte riktigt till det. Jag har ingen struktur riktigt över när jag stickade vad och när jag gjorde vad. Så att jag tror att det skulle bli svårt. Och så är jag som person, att jag ser mera framåt än att jag tänker bakåt. Så att finns det något litet man kan oroa sig för, då brukar jag passa på att göra det. Det låter kanske deppigt, det kan det vara, men jag, till största delen är jag en person som ser positivt framåt, men också med viss oro ibland. Tänk om och tänk om. Och för mig gäller det här tänk om, det gäller inte bakåt i tiden. Det är inte som att tänk om det där hade hänt istället, utan eller tänk om jag hade gjort så istället, utan det är tänk vad händer om jag gör så där. Jag är väldigt framåtriktad och tänker att så kan det få vara. Så jag kommer inte göra någon sammanfattning av 2020 här, utan ta väl lite grann avstamp i och för sig med det jag håller på med nu som är påbörjat, men vad jag planerar framöver, vad jag är mitt i. Det kommer nog bli ganska mycket flerfärgsstickning som jag vill prata om idag, men också lite granna trädgård. Jag känner varje höst när det börjar vissna ner i trädgården och det mesta är skördat. Nu har jag en väldigt liten trädgård, den är 204 kvadratmeter och huset ligger ju på den ytan också, men jag har ett gäng pallkragar, ungefär 10 stycken skulle jag tro, och rejäla lådor på min stora balkong. Och där smackar jag ihop så mycket ätbart det bara går. Så att jag ser mig mest som en stickande människa kan man väl säga. Men på sommaren så är det nog nästan som att trädgårdstanten i mig, the crazy garden lady, tar över. Så det kommer bli en del trädgårdsprat i den här podden också. Men som sagt, flerfärgstickning. Det blir nog, inte för att jag har tänkt något tema, men det kommer nog bli det jag pratar mest om idag. Men jag ska börja med det jag har på mig. Det här är en raglanstickad kofta som jag gjorde innan. Jag lärde mig att göra förkortade varv för att forma en vacker halslinje här, så den är liksom lite fyrkantig och ganska öppen upp till.
Och faktiskt så hade jag gjort den här som en tröja först och jag använde den i flera år som tröja. Men sen kände jag att den kändes för trång. Så att jag helt enkelt, jag tog upp maskor ut med mitten här med några maskors mellanrum så att säga som jag lämnade mitt på och stickade knappband och sen klippte jag upp den. Den är stickad i Peer Gynt som är ett norskt garn. Jag tror det är Sandnes. Och det är ungefär i tjocklek som Cascade 220 som jag annars stickar. Har stickat mycket ska jag säga. Så det är ungefär 200 meter per 100 gram. Jag tvättar ju allt mitt stickat i maskin på ullprogram. Det här garnet har, ja, det har inte riktigt tålt det så bra som Cascade 220 brukar göra, utan den har krympt lite och filtat ihop sig lite. Men det är fortfarande så att jag kan ha den. Och knapparna här då, det är några orangea knappar som jag tror är att basen bakom är kokosnöt. Den här är jättevarm och jag är just nu i ett läge i mitt liv, i min ålder, där jag växlar temperatur väldigt mycket. Så jag känner mig ganska varm just nu, men så får det vara. Det får bli lite svettigt, det gör ingenting. Men som sagt, en helt vanlig basic raglankofta som först var en tröja. Och ni ser, utöver mina grå koftor så har den här verkligen varit en favorit. Jag tycker det är så snyggt med det här roströda, rostbruna till grått och svart och beige, mina färger. Den här är ju lite mer färgglad även om den fortfarande är brun. Ni ser armarna här, det kommer ju bli nödvändigt antagligen att sätta lappar på armbågarna här. Eller laga på något annat sätt. Det här är en favorit. Jag tycker väldigt mycket om den. Jag tycker att den blev hemskt mycket bättre som kofta än vad det var som tröja. Mycket mer användbar. Så det är dagens outfit här. Och precis som i mitt förra avsnitt, avsnitt 4, det här är då nummer 5, så testar jag att spela in med glasögon här nu. Jag ska försöka fokusera min blick på kameran. Ja, jag ska verkligen göra mitt bästa. Titta på den här svarta pricken. Men jag tror jag går över till det som jag nämnde här då, flerfärgstickning. Jag har visat i några tillfällen tidigare att jag höll på med ett par julstrumpor. Och nu är båda mina julstrumpor färdiga. Så att här har jag en utav dem. Och de är klara då förutom att jag har inte fäst en enda tråd. Men däremot har jag använt dem med alla trådar i. Och jag äger inga sockblockare så det blir så här jag visar strumpan. Ni som har varit här och hälsat på mig tidigare, ni har nog sett nästan allting tror jag, utom hälen. Och hälen den har jag stickat faktiskt varannan röd, knallröd och varannan i ett melerat garn. Och det är samma melerade garn som jag har använt i de här paketen och i den här tvåfärgsribben här uppe då. Jag berättade ju också i förra avsnittet att jag hade helt felplacerat ökningarna inför hälen. För oavsett om jag stickar i flerfärgstickning som ju blir ganska stramt och oelastiskt eller om jag stickar med bara en färg så gör jag alltid ökning här på hälsidan så att det blir som en kil inför hälen och sen minskar jag efter hälen och sen stickar jag in den i efterhand. Jag brukar sätta en tråd då som jag plockar bort och plockar upp maskor. Men trots att jag hade missat med ökningarna så går det att få på strumporna. Det här är höger, det var den jag hade missat på så att den är väldigt tajt. Men så skön. Den är så varm och skön och känns så mjuk på insidan. Så det här kommer ju bli myssockarna till nästa jul. Och kanske nu lite grann, medan det fortfarande är jullov här också, hasa runt i hemma. Det var ju utmaningen med att göra de här sockarna för att jag har ju hittat på alltihopa själv.
Och jag gjorde fel jättemånga gånger. Och det verkar vara ett tema också för mig just nu. Fel. Jag stickar fel och får repa upp. Men faktiskt, med åren med stickning och terapi, så har jag fått ett ganska bra tålamod. Att jag tuggar i mig när det blir fel och repar upp och stickar om. Kanske inte precis på allting, men jag slänger i alla fall inte undan allt som blir fel. För så gjorde jag förr. Och det blir ju som en liten tyngd man har i sitt sticksinne då, att det ligger saker som är ofärdiga. Jag har inga problem med att ha många projekt. Jag älskar att ha många projekt. Ett för varje humör, ett för varje tillfälle. Men just när de ligger och inte blir färdiga för att jag har kört fast eller sådär, och saker jag gärna vill ha klara, det tynger mig lite grann. Men de här, jag ser ju dem som färdiga. Jag har stickat klart dem. Sen får vi se hur det blir med trådarna där inne. Om jag bara klipper av dem lite och låter dem vara, det tycker jag är helt okej att göra. Eller om jag knyter ihop dem eller fäster dem så som man ska göra. Ja, i alla fall så är jag jättenöjd med hur de ser ut. Det ska sägas dock att det blir ju stramt med flerfärgstickning. Och när man töjer ut flerfärgsticket så blir det ju, jag vet inte, det blir på engelska säger man distorted. Vad kan man säga på svenska? Ja, men det blir förstört. Helt enkelt. Det blir inte den formen som jag har tänkt mig. Så att jag behöver lära mig lite grann hur jag ska forma. Kanske framförallt strumpor då. Så att mönstret är lika fint när man har dem på som när de är av. Och jag tänker att det kommer väl innebära att jag kanske behöver öka i takt med att foten blir större. Att jag behöver börja öka lite tidigare. Och göra hälsidan lite större. Eller översidan för den delen. Och utöka mönstret. Det blir någonting som jag får klura på under 2021 och lära mig lite mer om. Och jag tänker faktiskt att jag ska sticka någon annans mönster, någon annans sockmönster under 2021. Jag har i mitt Ravelry-bibliotek någon socka tror jag från Yarnesty, eller det vet jag att jag har Santa Lucia-sockorna. Alltså Yarnesty, det är Anna Friberg. Så de kan det tänkas att jag provar. Eller någon socka utav Dödergök som också har många jättefina sockmönster. Så när andan faller på kanske jag, för att lära mig lite grann, sticka någon annans mönster. Det känner jag faktiskt för. Jag brukar inte känna för det, utan vill ha den här kreativa, uppfyllande känslan när jag stickar. Men jag kan också behöva vila lite från den och bara göra som någon annan säger. Vi får se hur det blir med det, men det är någon slags intention som jag tänker att så kanske det blir 2021 när det gäller min sockstickning. Och apropå sockar, tittar jag tillbaka på 2020 eller tänker lite sådär, så det är nog mycket sockar jag har stickat och de är nedlagda i lådan. Så att det är därför jag känner att, ja, vad har jag gjort egentligen? Har jag stickat så mycket? Och det vet jag att jag har, men mycket sockar och de är redan i rotation, så att det är ju inget som ligger och syns sådär, va. Men jag har stickat mycket under förra året som var. Så från en flerfärgstickning till nästa. Då blir det ju min jultröja. Det är nog sista gången den här säsongen som ni får se den, tror jag. Ska haka ner den från min garnvinda här. Oops. Den är inte färdig, så jag har inte använt den, men jag har på sätt och vis stickat klart den högra ärmen. Det blev en, vad ska man säga, en väldigt påtaglig puffärm. Och när jag insåg att oj vad många masker jag har att minska ner här, så brutal minskade jag för att få någon slags liksom avslut som kunde bli en mudd. Och jag tror att jag minskar lite för mycket, för att när jag har provat den på och det ser ganska coolt ut. Det är ju rätt så poppis med puffärm just den här säsongen.
Men den sitter faktiskt lite hårt runt armen. Så jag kanske kommer ta upp, runt armen, kanske kommer ta upp det allra, allra sista här igen och lägga till någon maska i den här mudden. Vi får se om jag orkar det. Det är inte så att jag får blodstopp, så att, utan den går att använda en dag eller två. Men som sagt, den här armen, den blev klar och det ser ganska konstigt ut här. För jag har minskat både nerifrån här och uppifrån, eller vad man ska säga, och utåt. Men som sagt, just den här säsongen så ser man många som har rejäl puffärm. Julen 2021 kanske blir väldigt slät och sober, så vi får väl se. Den kanske är helt ute då. Men då får jag kalla den för min ugly Christmas sweater. Jag har skrivit ner ganska noga, tror jag, hur jag har gjort här. Jag är alltid lite nervös när det gäller det här med mina anteckningar, om jag verkligen har skrivit på ett begripligt sätt eller inte. Jag vet att det är väldigt många rader i alla fall, så att jag ska kunna göra likadant på vänster arm. Är det så att jag inte förstår själv hur jag menar, att jag ser att det här blev olika, då kommer jag kanske att göra på ett annat sätt här och sen ändra om höger arm igen. Det låter säkert, ja, det kanske låter, jag ska inte säga säkert, men kanske för några av er låter det, åh, vad jobbigt. Men för mig är den här processen, är det ganska rolig. Och nu känner jag ju ingen press längre, och det kände jag faktiskt inte innan heller, att få den här klar till jul. Det är rätt långt kvar till julen 2021, så långt det kan bli nästan. Men det enda jag kan känna är att jag älskar ju den här färgbården, så jag skulle ju vilja ha den på mig. Blir det helt knas med ärmarna, jag känner att nej, men det här det funkar bara inte, då kan jag faktiskt göra en väst av det här. Bara göra en liten ribbad ärmhåla här och ha den över någon blus eller någonting. Som sagt, nästan färdigt plagg, men som fortfarande, det är väldigt mycket som är öppet med den här tröjan. Men jag älskar att bara titta på det här flerfärgsmönstret. Jag kan faktiskt bli, inte förtrollad, det låter lite larvigt kanske, men att jag älskar att titta på det, för jag är så nöjd med det. Tyckte det blev jättefint. Jag hänger tillbaka den här och så ska jag visa ett annat projekt som jag har faktiskt både påbörjat och avslutat här i mellandagarna. Det var väldigt oväntat och jag vet inte hur det gick till, men ni ska få se. Jag har stickat mig en basker. Några av mina favoritpoddar, det är ju Johanna Lendin och Helene Wallin i Nordic Knitting. Och de har varje år en mysteriemössa. Det här var år 6 i rad som de har en mysteriemössa. Man får en ledtråd per dag. Och jag hoppade nog inte på det här precis direkt. För man kan ju ha en intention att vara mysigt att göra en julaftonskvälls uppläggning och hänga på någon kal eller så. Och det hade ju varit mysigt, men jag vet inte ens när jag la upp den här. Det var någon gång juldagen och annandagen eller sådär, när andan föll på. Jag har längtat efter att sticka en basker. Jag hade väl tänkt med den enfärgad, kanske i rostbrunt eller mörkgrått eller så. Men av någon anledning så jag hoppade på den här mysteriestickningen och stickade en ledtråd i taget. Förlåt. Och jag har stickat så mycket fel på den här basken. Så jag har repat och stickat och repat och stickat. Och jag klarade inte ens av, enligt anvisningen, att öka till rätt antal maskor. Jag har tänkt att jag gör ju rätt. Jag läser hur jag ska göra. Och så kom jag på väldigt sent att nej, men det här stämmer ju inte. Och det var väldigt, väldigt sent jag kom på att det inte stämde. För det var när färgmönstret inte gick ihop. Så att, ja, jag har nog repat upp kanske hela den här mössan sammanlagt en gång. Och ribben skulle vara en sån här vriden resår. Ja, det missade jag ju också. Men jag tycker att den blev väldigt fin. Jag vill inte visa för mycket om mönstret. Jag ser att det syns väldigt tydligt här. Men jag försöker sätta på mig den så ska ni få se. Och jag hade ju så gärna velat sticka en basker som sagt. Men jag vet inte riktigt om jag passar i det.
Jag har använt den här ute och visst, jag tycker att själva mönstret är väldigt fint, men jag vet inte om jag passar i den här formen av mössa, utan att jag kanske mer behöver ha någonting som står upp lite grann. Men jag kommer ju att använda den här. Den är ganska tunn, den är stickad i ett garn från Camarose som heter Jaco. Jag har nämnt det garnet förut. Och delar av det, några delar här är växtfärgade. Och för att inte visa för mycket av mönstret, jag kan verkligen rekommendera det. Det finns som ett helt mönster nu man kan köpa på Ravelry. Och ja, jag kan tänka mig många färgställningar som skulle bli snygga. Jag hänger tillbaka den här så jag visar garnerna. I min lilla skål här. Bottenfärgen som jag valde då, det är ju ett naturvitt. Och det här är ett merinogarn som har 400 meter på 100 gram. Så att bottenfärgen, helt vanlig naturvitt. Och sen så har jag faktiskt använt samma garn. Alltså den här naturvita som jag har växtfärgat. Jag tror jag har visat det här tidigare. Det här är lökskal i olika färger och avokadoskal och avokadokärnor. Och ser ni vilken intensiv varm brun? Så det är en av färgerna i flerfärgstickningen här. Och det här är precis samma färgbart, lökskal och avokadokärnor. Jag har inte tillsatt någon annan kemikalie eller någonting. Men det här är färgat i bad nummer 2, om man säger så. När jag har tagit upp allt färgat och i den lilla färg pigment som är kvar då efteråt, så har jag lagt ner ännu ett nystan. Och det är ett superborstgarn, och de garnerna av någon anledning tar de färg mycket lättare än ett icke-behandlat garn. Jag kan inte förklaringen till det, men jag blir ju jätteglad när jag ser en sån här liksom intensiv färg utav bara lite matavfall. Det går jag igång på. Den mörkaste då i basken här, det är ett, jag vet inte, jag tror inte att det är naturfärgen från fåren. Den ser färgat ut, men det är ett mörkgrått. Sen har jag också använt en mellangrå i här, men det nystanet, det är putsväck, alltså, så det hittar inte jag. Men det är en helt vanlig mellangrå. Och sen också en ljusrosa. Det här har jag också färgat själv och nämnt tidigare. Det här är färgat med avkoket från svart ris. Kokar alltså upp ris som jag ska käka i 2 liter vatten, sila bort riset och spara spadet. Och sen lägger ner ett nystan sånt här. Jag har härvat upp nystanet till en lång härva med hjälp av min, den här roliga mojängen som heter, ännu roligare vad den ser ut, Niddy Noddy. Det hade min särbo väldigt roligt åt när han köpte den till mig i julklapp, vad den hette. Men han lyckades hitta en Niddy Noddy. Så där har jag härvat upp då det här garnet från nystan och sen hävt ner i avkoket av svart ris. Och jag har inte betat det på något sätt, utan bara lagt ner det och sen sköljt det. Och det har hållit sköljningen väldigt bra. Sen vet jag inte hur det blir när jag tvättar. Men jag har inte orkat förbeta, så försvinner färgen när jag har tvättat, ja men då gör den det. Det gör inte så mycket, det blir som det blir. Så att jag är jättenöjd med mitt färgval och att jag fick använda så mycket av mitt växtfärgade. Men sen ser ni ju, det är mycket kvar. Hela basken väger 55 gram. Så att, ja, otroligt drygt garn. Men jag planerar nog kanske att sticka en basker trots allt som kanske är lite mindre vid i det här mörka. Kanske får gå med lite ljusare tider först, för att jag har en annan stickning i precis det här garnet. Det är lite ansträngande för min åldrande syn. Men jag gillar mörkgrått väldigt mycket. Jag har varit en ganska svart människa när det gäller klädsel av och till under många år. Men jag tycker svart
kanske har med åldern att göra, inte vet jag, men att det är lite hårt. Så därför tycker jag att nästan svart eller mörkgrått, det trivs jag bättre i just nu då. Så. Det hänger en fluffig vit blus här. Jag har nämnt tidigare att jag ville sticka en väst till en fluffig, knasig vit blus som jag har köpt. Det här är ett loppisfynd eller från en second hand affär i en kyrka som jag föll för. Jättekrage och mycket vitt fluff. Men det blir för mycket vitt fluff för mig. Särskilt eftersom jag är ingen människa som går på fester. Jag älskar att vara hemma. Och vardagen. Så att det här, jag har haft den här på jobbet några gånger. Och det ser ju lite prinsess, ja, eller gräddtårtsbakelseaktigt ut. Så att jag skulle vilja dämpa ner intrycket av den här blusen med en väst. Så det har jag påbörjat. Ska se, den har satt ner och fastnat här under mig när jag sitter. Jag har visat den förut också. Jag har kommit lite längre nu. Det här är bakstycket som ska in under kragen här på baksidan då. Och sen har vi framstycket här där jag alldeles snart ska påbörja en V-ringning. Och det här är ju min mörkgrå stickning som kräver lite av synen. Jag måste verkligen rikta en ljuskälla för att se vad jag gör när jag stickar med den här. Samtidigt så är den just nu bara fram och tillbaka slätstickning och då behöver jag inte titta så mycket. Snart så hoppas jag kunna visa hela den här outfiten. Jag har provat västen, krånglat mig i den här med stickor i och allting och uppe på den här blusen och det, jag tror det kan funka. Sen kommer den här västen att vara anpassad efter just den här blusen och dens vida halsöppning och så. Så att skulle jag ha den till någonting annat så skulle den nog se väldigt konstig ut. Eventuellt. Vi får se. Ingen vet. Inte ens jag. Så det är ett experiment det här också. Och vilket är mitt sätt, ja, men som jag älskar att sticka på. Experimentera, bygga upp under tidens gång. Så det var den. Jag hoppar tillbaka lite till ännu en flerfärgstickning. Det är inte mycket till flerfärgstickning, men jag har ju köpt garn av Mandosana. Första gången som jag har köpt handfärgat, indiefärgat garn så där över nätet. Och jag kunde nog inte bli mer nöjd med den här färgningen. Det är Speckled Number 5. Och ja, den är ju julig, det här mönstret som blir. Men det är också, tycker jag, i allmänhet vintrigt. En vinter med massor med hårda lakritskarameller, tänker jag på. Så att jag klurade lite grann på det. Det kändes som lite viktigt med ett sånt här garn som det ligger så mycket omsorg i att göra någonting som jag verkligen blir glad och nöjd med, som är lite mer än bara en slit och släng strumpa. För det är ett sockgarn, 425 meter per 100 gram och det är 25% nylon i och 75% merino. Och jag kände att jag ville nog inte ha en kontrasterande tå och häl som jag ofta stickar med. Skulle jag ju lätt kunna sätta in rött, svart eller grått eller vitt här. Men jag ville inte det av någon anledning. Men däremot vill jag ändå bryta av med någonting och ta upp någon färg som finns i specklarna här då. Så att jag satte mig med papper och penna och började rita någonting som fortfarande är ganska juligt. Men också känns som lite gammaldags nordiskt traditionellt. Så att jag ser det här som en vinterstrumpa. Och det här var en så lustfylld process. Rita och sen sticka upp och se hur blev det. Jag är så himla nöjd med den här lilla,
på ett sätt diskreta, men den syns ändå väldigt väl, den här randen, att den är väldigt medvetet placerad där. Så att garnet kommer till sin rätt redan från början på tån här, och sen kommer den här randen. Jag är så himla nöjd. Det som också är väldigt bra, som jag faktiskt hade en tanke bakom, det är ju att just där jag sliter mina strumpor som mest, det här, det är trampdynan bakom tårna, om man säger så då. Det är alltid där det går hål. Och nu har jag dubbelt garn här, så jag tänker att de ska hålla lite längre. Jag har precis stickat in en restgarnstråd här för hälen. Så jag har ökat sammanlagt då på hälsidan 4 masker varje sida. Lite successivt här. Sen kommer jag minska på samma sätt och sen stickar jag i en häl efteråt. Och den kan hända lite beroende på hur långt garnet räcker. Det kan hända att det blir en röd häl. Vi får se det. Rött, ja. Det är inte min färg i vanliga fall, men min estetik, den går bananas när det blir jul. Så att vid jul älskar jag rött. Men det finns ju många olika röda. Vi ska se här, jag vet att rött också är svårt att fotografera och filma. Men när jag tittar på skärmen så ser jag lite skillnad på alla de här garnerna. Skillnaden är större i vanliga fall, om man säger så, offscreen. Den översta är en kall röd. Den här är en varm knallröd. Och den här är en lite mer dämpad, varm röd. Det är den som jag tycker är lite vintage-aktig. Som jag har nämnt förut, lite den har ett nylonskimmer som påminner mig om min barndom på 70-talet. Och det är den här som jag har valt att lägga in då i den här sockan. Jag trodde nog från början att jag skulle vilja ha den här riktigt knalligt röda. Orange-röd nästan, men det kändes inte rätt och jag är väldigt nöjd med det här valet. Och det här är väl antagligen färgnörderi på hög nivå, eller med ett stort nördigt djup. Jag skulle inte säga att jag är på hög nivå när det gäller färglära, för jag tycker faktiskt att det är svårt. Och det kan göra mig på dåligt humör ibland när jag ska stricka flerfärgstickning och inte tycker att jag får det att stämma. Men här blev det bra i alla fall. Så det här är socka nummer 1 och det enda som jag ska inte säga att jag är besviken, men det är en insikt då att merino, jag brukar inte sticka i garner, sockgarner som har ett uttalat merinoinnehåll, utan faktiskt oftast vanliga kommersiella sockgarner. Och det här är mjukare, känns mindre elastiskt. Jag har lite svårt för väldigt mjuka garner. Jag har kommit på att jag gillar inte att sticka sjalar i tunna, entrådiga merinogarner, för att jag känner inte garnet ordentligt. Så det kan jag väl uppleva med det här. Det är otroligt mjukt och liksom skönt så, va? Som material när det är stickat. Men under själva stickningen så får jag inte riktigt kontakt med det här garnet. Det är lite för mjukt för att det ska kännas det där toppen. Så att rent stickmässigt, känslan när jag stickar, där föredrar jag faktiskt ett lite rivigare sockgarn. Men jag är supernöjd, alltså färgningen, den är, åh, jag älskar den. Helt fantastisk. Och det, jag längtar hela tiden efter att få sticka på de här strumporna. Och få se dem växa fram. Det är ju lite beroendeframkallande det här med specklat och självrandade garn och sådär, att se hur det blir. Ett stickäventyr i sig. Så det om det. Jag ska se mig om lite grann här. Jo, det har ju varit jul och för min del så är inte julklappar så viktigt, men det är det för min särbo. Så vi byter julklappar med varandra varje år och i år hade jag önskat mig, att det låter ju helt vansinnigt, så mycket hobbys som jag har med trädgård och stickning och växtfärgning och så, men jag har
typ önskat mig en ny hobby. Jag ska visa lite grann av den här. Jag kan säga att den har gett mig skador. Inte stickskador, utan skärskador. Och jag har, för att knyta då även till trädgård, så har jag ett syrenbuskage på min tomt i ett hörn. Och där behöver man gallra ur egentligen lite grann varje år. Och jag tror det var i någon trädgårdspodd som jag fick höra att syren, det är det hårdaste träslaget vi har i Sverige. Jag har ju alltid tänkt att det är ek som är så väldigt hårt. Men naturligen så ska syren vara hårdare. Jag vet inte om det stämmer till 100%, men det är ett hårt träslag, så mycket vet jag. För att det är jättejobbigt att både hugga eller såga ner de här miniträden då som jag har behövt ta bort. Men sen jag hörde att det var så där hårt, tänker jag att hårt trä, det låter ju hållbart och bra. Det vill jag göra någonting av. Så det har jag också gjort. Och det jag önskade mig i födelsedagspresent, jag fyller snart år, men i julklapp, det var en täljkniv. Och det här är en, ska vi se om jag kan läsa. Nej, det kan jag naturligtvis inte. Det är en morakniv, alltså märket morakniv, fast den är rundad så att jag kan tälja skedar med den. En skedkniv. Så att träbitar, knivar, det är också saker som triggar min kreativitet. Och har egentligen alltid gjort naturmaterial och så. Jag har samlat kottar och pinnar och stenar och sen har jag slängt. Och det har inte blivit av att jag har gjort någonting utav det. Men min mamma har också hittat det i gömmorna. Jag har en hel del grejer kvar hemma hos mina föräldrar. Det här är någon slags träämne för en kåsa. Som det har mina gamla initialer från förr. Så att det här är någonting som jag antar att jag har påbörjat det på något scoutläger eller så. Uthålligheten var inte lika stor på den tiden för mig. Så att det är någon annan som har borrat eller fräst ut ett hål här. Så det är början till en kåsa. Så att den här tänker jag väl mig att jag ska göra färdigt. Och det här är förmodligen, ja, jag ska inte säga vad det förmodligen är för trä, men det är inte syren eller ek i alla fall, utan någonting lite mer lättarbetat. Men den här lilla spatelformade skeden, om man är välvilligt inställd kan man kanske kalla det för en senapssked eller en liten honungssked eller någonting sånt. Den är inte riktigt färdig heller, men det har jag åstadkommit ur en syrenpinne. Den var lite sprucken så det gick inte att använda, om man säger, hela pinnen. Och när jag kom in och täljde lite mitt, vad ska man säga, i mitten av grenen, så ja, men då var den också rutten in i, så att ja, det blev inte en hel träbit, så därför har den lite skåror i sig. Men det var otroligt roligt. Och så som jag ofta gör, så jag bara körde igång. Jag ställde mig över diskhon och började tälja. Inte någon bra teknik hade jag, utan det är sår på alla pekfingrar, tror jag. Och ja, jag har ju 2 stycken då. Och alla tummar, båda mina tummar som kom från den här täljningen. Men det var så roligt så jag brydde mig liksom inte om det. Men det kom blod på den här lilla skeden och ja, den är inte färdig, men jag har slipat den lite också. Det är så roligt. Nu har inte jag någon brasa eller någon kamin eller öppen spis eller så hos mig. Men det är ju en dröm att sitta framför en öppen eld och tälja. Det går ju att lösa lite lättare till sommaren när man kan vara ute. Fantastiskt roligt var det. Som sagt, jag behövde inte någon ny hobby, men det här var kul. Med det nya året så är det ju också så att ljuset har ju vänt tillbaka. Som jag nämnde förut, så jag behöver verkligen en vilopaus från mitt trädgårdsarbete. Och mörkret ger ju en sån naturlig paus. Och
Det har ju vänt nu, det är 6 januari när jag sitter och spelar in det här. Jag upplever att jag märker att det har vänt. Kanske inbildning, men det är väl kanske en kvart, 20 minuter hit och dit. Så faktiskt så har min lust att ta tag i odlingen lite grann igen, den har kommit tillbaka. Och jag ska verkligen begränsa mig i år, så jag ska inte så mycket saker. Men däremot så har jag tagit sticklingar från en tomatplanta. Det är inte den här långa rangliga, men det är samma sort. Det här är en Vilma tomat. Den har faktiskt stått i fönstret hela vintern fram tills nu. Och den här mogna tomaten har hängt här länge. Det här var en som sent fick en kruka i somras och sent utvecklades och har inte gett särskilt mycket tomater, men en av dem hänger kvar här, så att den ska jag väl mumsa i mig här nu snart. Och jag brukar försöka övervintra några tomatplanter varje år som jag sen kapar av och gödslar på och kanske planterar om andan faller på och får lite tidigare skörd. Den här plantan, kanske att jag klipper en stickling från den, för att den känns inte riktigt som att den har förutsättningar att orka med så mycket nu i år. Men det blir roligt i alla fall att smaka på tomaten. Så får vi se om den åker rakt i komposten sen eller inte. Men från en annan planta som också är sorten Vilma. Det är ju en, vad ska man kalla det? Jag vet inte om man kallar det körsbärstomat. Alltså det är en liten tomat som växer i klase. Så här har jag tagit sticklingar från en annan sån planta som faktiskt över vintern här nu fortfarande mår jättebra. Och den har satt blommor. Men det tänker jag mig att både ha kraft att utveckla de blommorna och samtidigt rötter. Det tror jag är för mycket att begära av en planta som jag just nu bara sätter i vatten. Så att jag har tagit bort blomämnena, klippt av sticklingen precis vid en grenklyka. Jag har tagit bort de nedre grenarna och där finns det ju en tillväxtzon. Så den sätter jag ner i vatten. Och det här har jag gjort förut och lyckats med, så att jag räknar med att om en vecka eller två att de här tomatplantorna, när de får stå i fönstret som ligger bakom kameran, att de ska sätta rötter. Och på så sätt så kommer jag inte behöva så någon sorts eller något frö utav sorten Vilma i år. Sen kommer jag nu i januari här att kanske så lite kålfrön för att tidigt kunna sätta ut kålplantor. För att om det är möjligt undvika kolmallarver. Och jag kommer även att så några chilifrön, för chili behöver lång tid på sig att utvecklas. Då kommer det bli dels en sort som heter espelett. Den är otroligt gott att göra ett... Det är ganska starkt men ändå väldigt aromatiskt chilipulver. Så det är det jag använder den till. Inte så mycket färsk. Och en sort som heter Anaheim. Och den har den rätta styrkan för vår familj. Så att vi kan choppa upp en hel chili och blanda i en sallad. Utan att någon får panik där under ätandets gång. Så Anaheim och espelett. Det är nog de två sorterna jag kommer... så i år. Så där. Jag tror att jag nöjer mig där för idag. Det finns mycket mer att prata om när det gäller flerfärgstickning, och jag hade en plan på att prata om ett av mina första stora projekt som var en tröja i flerfärgstickning. Men jag lämnar den till ett senare tillfälle. När jag tänker att jag kanske berättar lite mer om hur min stickresa har vindlat sig fram tills nu. Jag märker att ljuset, ja, det håller på att skymma här ganska tidig eftermiddag. Och jag har pratat en bra stund.
Men jag hoppas att vi allihopa att vi får en bra start och sen också ett fint 2021. Det finns bra saker att ta med sig från 2020. Och för mig har ju det varit att stanna upp och framför allt att jag har njutit av så många måltider med bara mina barn. Vi har verkligen varit mycket tillsammans i år och antar att det är ett lotteri då hur det funkar med tonåringar. Men vi har haft så himla mysigt under 2020, jag och mina barn. Och självklart särbon också när han har varit här. Så det vill jag ju hålla i, långa, härliga, obrutna måltider. Och 2021 sen, ja, det blir ju naturligt ljusare här nu i början av året i och med att ja, vårt år ser ut så. Och min förhoppning är att ljuset ska vända åter även i hur det ser ut i världen och hur vi kan umgås med varandra. Jag känner mig, det är bara byggt på tjänster, men jag känner mig väldigt hoppfull. Och min förhoppning är att jag under våren här ska få krama mina föräldrar igen. De är över 75 båda två. Så det är vad jag längtar efter. Och lugn tid och stickning och en allt mer återvändande ork. Och att jag ska lyckas behålla min ork samtidigt. Eller öka min ork samtidigt som jag behåller ett lugn. Det är någonting att jobba på. Lugn, stark och glad. Glad kan jag säga att det känner jag mig redan. Känner mig väldigt privilegierad med det livet som jag har. Mitt lilla liv här hemma med stickning och barn och särbo. Och lite framöver här också komma igång och jobba igen. Ha det riktigt fint så här i början på året. Så hoppas jag att vi ses innan någon vecka igen här för lite mer mysigt stickprat. Sköt om er allihopa. Stor ullig garnkram. Ha det gott. Hej då. Jag får pausa min avstängning här. Ni märker, jag lyckas inte stänga av inspelningen utav den här videon. Det beror ju på att mina fingrar, alltså de har sådana förhårdnader av stickning. Så att min telefon, min iPhone, den känner inte att jag försöker få kontakt med den. Det är som någon slags jättehårt hornlager här. Jag provar med andra pekfingret. Vi säger så. Ha det gott. Hej då! Vi tar tummen.